Fan, skit. Det är åt skogen hela skiten. Alltså. Fan, hur är det då? Det är skit. Jag satt ju och spelade World of Warcraft. Jag raidade ju hela helgen. Nu i helgen. Jag hade ju levelat upp en jävligt nice warlock, vet du. Ja. Kom ända fram till slutbossen på banan. Hexlord Malakras var det. Ja. Tog ju ledigt från jobbet i måndags för att kunna ta koll på den, fan. Ja, men... Och så kör han en sån där gasakrott, vet du? Ja, jag vet det. Ja, den vet jag. Ja. Med eldbollar! Ja. Det är den där lilla gubben som kommer ut och kastar bollar. Han bara står och matar på min warlock, vet du? Men varför kör du inte banish på honom då? Va? Ja, banish. Du låser honom direkt med banish. Har warlocks banish? Ja, men har du inte kört med warlock förut? Har du inte gjort det? Nej. Men... Det var ju det som var grejen, det var ju det som... Det var ju första gången. Du måste ju läsa på. Jag vet det. Jag kan inte bara börja spela sådär. Men du var ju inne på gilden hela helgen du också, för så är det ingenting. Jag skrev ju att jag höll på att raida. Ja, men det vet jag, men sånt där trodde jag, du visste. Jag trodde du kört med Warlock. Jag trodde du kört med Warlock. Men banish hade du ju låst med alla kraft. Jag vet det nu, Lidas. Jag vet det nu. Ja, banish. Banish, samma som druider har. Är det samma? Ja. Som druider har? Ja, det är. Vad ska jag säga till grabbarna på forumet nu då? De kommer ju tro att jag inte kan spela World of Warcraft. Ja, du kan ju inte heller det. Nu, du har visat att du inte kan, för fan. Ja, jag är ju stekt nu. Både socialt, privat och på nätet. Och sen kan jag få sparken också. Jag tog ju ledigt för det här. Men det får du ju mörka. Du får ju mörka det där. Jobbet får du ju mörka, fattar du? Jag vet det.